Jag heter Babushka och du tittar på Babushkas kitchen. Jag är tillbaka med det fantastiska, sensationella, fantastiska programmet Babushkas kitchen. Idag så ska vi baka, nej, idag ska vi dricka. Det stämmer, vi ska göra receptet till kåtsaft. Kan vara ganska bra att ha det till kåtkaka. Så hur gör man kåtsaft? Ni vet, när man är lite uttorkad, då måste man skaffa kåtsaft. Och då tänkte jag att jag skulle visa er. Först måste ni ha en liten kopp. Jag har ingen kopp, men jag har en sån här som man kan ta av locket på. Och denna heter så mycket som Better Bodies. Better bodies, det betyder snygga och fina kroppar, som den här. Så ni har en sån, och nu ska vi göra kåtsaft. Vi behöver lite saker, jag går till kylen, och den är där. Så ska jag bara ta från kylen lite saker man behöver till kåtsaft. Jag vet att många av er undrar, hur gick det med receptet kåtkaka? Och jag säger bara, det blev en succé! Det är därför jag är här nu igen. Nu ska vi bara se. Vi börjar receptet på kåtsaft. Det är inte att förväxla med saker. Kåtsaft. Alltså, vi ska göra kåtsaft. Vi börjar med lite yoghurt. Det är bra och nyttigt med yoghurt, det är inte så fett. Denna har bara 2,5% fetthalt. Det låter som en fantastisk succé. Vi börjar. Så, då har ni helt i typ en deciliter. Om det är en person som ska dricka. Är det två personer som ska dricka, då är det 2 deciliter yoghurt, 2,5% fett. Så, nu har vi 2 deciliter fetthalt yoghurt, jordgubbe. Skånemejerier. Vad man inte gör för reklampengar. Nu tänker ni, vad ska hon göra nu? Jo, jag tar min Better Bodies kopp. Kopp. Kopp är engelska för kopp. Jag är så duktig. Så tar man den här koppen. Nu har vi hällt i 2 deciliter jordgubbsfetthalt, 2,5% fett. Och nu är det viktigt att man ska röra om. Men då måste vi hälla i lite sprit. Det är fantastiskt med sprit. Och då häller ni i cirka 1 deciliter. Glöm nu att ni ska röra. Det får ni inte göra. Det gör ni först om en stund. 1 deciliter. Har ni sett? Jag kan göra det med förbundna ögon. Jag är så fantastisk i köket. Så, sen tar ni en liten sked och rör runt den här kåtsaften. Tänk på att ni kan bli upptäckta av ett annat tv-program. Så försök att se sexy och snygg ut. Och försök att le så förföriskt du kan. Och försök att se ut som att det inte är du som fiser. Så, nu har vi hällt i sprit. Sprit, det är så roligt, man kan tro att det är sprit, men det är inte sprit, det är läsk. Samma företag som producerar Coca-Cola och Fanta gör sprit också. Och den blandar vi här i jordgubben. Yoghurt, fetthalt, 2,5%. Så än så länge tycker vi att det ser rätt så bra ut faktiskt. Jag tittar ner och jag ser mina bröst. Förlåt, koppen. Så, nu ska vi fortsätta. Vi behöver till den här fantastiska
fantastiska kåtsaften. Lite gelé. Många människor tänker på gelé. Någonting man stoppar i håret. Och det kan man göra. Men det hade varit dumt om man gjorde det med ekologisk svart vinbärsgelé. Från Grangärde Mysterium. Så. Och då tar ni bara lite grann bara. Lite. Ni ska inte överdriva det. För då kan den bli för söt. För söt. Så. Cirka 2 skedar. Och en liten slatt. Min mamma sa alltid till mig när jag var liten. Ta alltid en liten slatt. Och så är vi tillbaka här i rutan igen. Glöm inte. Ta upp koppen. Rör. Lä förföriskt. Och titta som om du är förvånad. Och rör. Och rör. Här kan man lägga på lite musik i bakgrunden medan jag rör. Nu har vi rört den färdigt och nu tycker jag att vi ska ta och dofta. Åh, den luktar kåtsaft redan, men den är inte riktigt färdig. Vi ska ha fler saker i. Ni måste ha lite socker i också. Så tänk på att ta strösocker. Och det får gärna vara ekologiskt. För att man ska inte skräpa ner socker på rastplatser runt om i Sverige. Det är viktigt. Det är därför vi köper ekologiskt. För att vi ska inte smutsa ner sopor och sånt. Så nu tar vi strösocker i. Tänk på att ta lite extra. Extra. Ni vet vad socker gör. Man får en kick. Om ni tycker att det försvinner, då kanske ni ska sluta. Hoppsan. Vänta. Åh gud, mitt halsband. Ursäkta. Det klipper vi bort. Har vi hällt i strösocker. Och nu är det viktigt att vispa. Och ni vispar. Och då ser ni att nu börjar det bli en liten saftigare, fuktigare. De säger på engelska moist. Liten röra. Då vet ni att ni är på god väg att få den färdig, den här lilla kåtsaften. Och då kan det hända ibland, som till exempel nu, att den är för kort, den här skeden. Och då måste man hämta en större sked för att den ska kunna röra runt länge. Nu är det så att jag har lite svårt att hitta i det här köket. Så istället för sked så tar jag den här diskborsten. Jag tror det är sån studiorekvisita som inte har blivit använd. Så det är det okej att ta den här i. Och så rör man runt. Och så när man tar upp så kommer man se hur fantastiskt fin den här har blivit. Se. Den där röda vinbärsgelén borde kanske varit lite mer vispad. Då får ni fortsätta vispa. Oh gud, då är det dags att fortsätta. Jag tror jag tar av mig den här för den är inte så glamorös längre. Vänta. Så. Då ska vi se, vi ska gå mot slutet av receptet. Då behöver ni sån här matlagningshonung. Så ska ni bara öppna. Och så ska ni skaka ur så mycket som ni någonsin kan. Men här är tipset. Ni ska ta den själv i munnen.
Ja, nu. Och så ska ni stoppa ner tungan här nu. Nu har ni stoppat ner lite honung. Jag tror jag har fått honung på mig. Vi tar det sen. Här tror jag har honung. Min tunga har blivit doppad i kåtsaften och jag känner att vi är redan snart färdiga. Nu är det faktiskt bara en sista grej kvar innan det är dags att provsmaka. Och det är min favorit. Heinz vita bönor. Det går hem i nästan överallt. Jag sa det förra gången också när jag bakade kåtkaka. Att man ska ha Heinz från Tyskland med sig överallt. Så ni ska ha lite Heinz vita bönor i den här kåtsaften. Och den kommer att bli fantastisk. Jag ska bara öppna. Bönor. Man kan äta lite först. Man ska alltid... Man ska alltid provsmaka vad man stoppar i först. Lite grann. Man behöver inte ta så mycket. Men lite kan man provsmaka. Jag kommer ihåg en gång när jag var liten flicka. Mamma lagade mat. Och så fick jag vita bönor. Åt jag hela krukan för mig själv. Grytan, inte krukan. Jag är inte sugen på kåtsaft längre. Vita bönor. Okej, jag förstår. Nu är det min tur. Ni måste ha vita bönor i såklart. Och det är väldigt viktigt att ni tar den bönan som ni tycker ser sexigast ut. För det är en kåtsaft. Och jag tror jag hittar en här. Titta, en. Och innan ni stoppar ner den så ska ni väl välsigna den. Ja, det är sant. Man ska väl välsigna den. Så, nu ser. Nu min son. Ska jag väl välsigna den här ensamma bönan. Och det är den sexigaste bönan också. Så välsigna, välsigna, välsigna din lilla bönan som ska in i kåtsaften. Det är precis som trollkarlen från Oz. Och sen rör jag bara runt med den här diskborsten. Jag hittar ingen annan. Så skånskt. Så. Så, och nu mina vänner, måste jag faktiskt plocka undan. Så om ni väntar lite så ska ni snart få se en fantastisk kåtsaft. Plocka, plocka, plocka. Plocka, jag bara ska bara plocka undan här till köket. Och plocka undan den lilla strötsocker. Glöm inte att när ni plockar undan där hemma så måste ni se ut som om ni vill ha den i rumpan. Så. Och så kan ni lägga ifrån er diskborsten också, för den är färdig. Och den luktar så gott också. Sen lägger ni på det här korket på den här lilla koppen. Koppen som då heter Better Bodies. Så, Better Bodies. Ja. Så roligt. Så här är mina vänner. Jag tror man ska bara stänga så. Och så ska man
skaka den som kukaracha. Kukaracha, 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 kukaracha. Så, och sen bara får ni vara försiktiga så den inte sprutar kåtsaften i ansiktet när ni öppnar. Får vi öppna den försiktigt och så får vi hoppas att det är tur och så vi inte får massa kåtsaft i ansiktet. Hur hade det sett ut i tv? För jag känns på dig som tänker såna snuskiga tankar. Åh, det luktar kåtsaft. Gud, det är det bästa receptet. Så innan måste jag berätta. En kopp, 2 deciliter filmjölk eller yoghurt. 2 deciliter yoghurt, 2,5% fetthalt bara. Sen stoppar ni i massa socker, ni stoppar i lite liten böna, massor med stråsocker. Och så, jag har glömt någonting. Just det, den svarta vinbärsgelén. Den är väldigt, väldigt viktig. Det är den som kryddar det på ett sätt och vis. Sen rör ni runt det med en stor sked. Har ni inte en stor sked så får ni ta en studiodiskborste. Gud, jag hoppas det är en studiodiskborste så inte den är smutsig. Den är säkert ren. Och så skakar ni runt. Öppnar. Luktar. Det luktar gröna ängar och jordgubbs rabarberbuske. Good, so good. Hej då.